Visa din kraft nu! Ah! Vad fan var det där? Jag flög in i väggen. Såg du? Ja, jag såg. Jag flög in i väggen. Flög dit då? Ja, jag flög in i väggen. Ska vi vara kvar här nu? Det är om det är såna här grejer som... Något i mig vill inte gå alltså. Det är inte säkert. Det här kommer jag aldrig få uppleva igen förmodligen.